den första talaren. Välkommen upp på scenen, och det är John Michael Ekeblad. Och vi kommer nu att få träffa en designer, en entreprenör och ett sant creative mind. Möbler av rivningsmaterial från Manhattan och lianer, björnar och glass för hundar. Det är bara några produkter som du har jobbat med och designat. All the way from New York. Välkomna vid dig. Tack så jättemycket. Tack så jättemycket, Benny. God morgon, eller jag ska kanske säga god natt, för det är faktiskt den tidsrymd som jag befinner mig i just nu. Jag kom dit igår, så jag är lite sådär stel fortfarande. Jag är fysiskt här, men min hjärna fastnade i JFK security check. Så är det så att jag blöddrar lite grann, så beror det på det. Så stoppa mig gärna eller säg till om någonting låter knepigt eller fel. Jo, som Benny sa, jag bor i New York. Jag har varit i New York i 17 år. Och det är oerhört intressant. Jag startade ett företag som heter Daytime Projects, därför att jag jobbar bara på dagtid. På nätterna är liksom min egen tid. Och det jag gör på Daytime Projects är tre huvudbegrepp, man säger. Design strategy, som handlar väldigt mycket om vad designen ska handla i framtiden. Någonting som heter experience branding, som är ett nytt begrepp, därför att företag idag har en förmåga att bara vara en- eller tvådimensionell. Så jag hjälper till att kliva ur det skalet och bli en stor upplevelse istället. Och det sista är lifestyle commentary. Jag säljer väldigt mycket trendrapporter, och många företag frågar mig allt ifrån vad ska 29-åringar i USA äta för cornflakes, eller vilken tvålfärg ska man ha från gymmet, eller vilken grön färg ska Ford ha på sina bilar. Så det är sådana saker jag jobbar med. Så det är väldigt intressant. Jag är väldigt så djupdykande i mina projekt. Men idag tänkte jag prata om tre olika saker. Om mig själv förstås, det är därför jag är här. Jag tänkte prata lite grann om innovation, för också som Benny lite grann touchade på är att innovation idag håller på att byta skepnad ganska ordentligt. Och sist så ska jag berätta om min egen väldigt personliga bit av Dalsland. För jag kommer nämligen från Dalsland, även om jag inte har bott här hela mitt liv. Men som jag ser på världen, så vi bor på en planet, men vi talar till en mängd olika världar. Det är väldigt viktigt att se den produkten, kunden, projektet går in i, tala till en helt annan person idag än man har gjort tidigare. Och alla mina projekt bygger egentligen på det här. Jag tycker det är oerhört viktigt att man skrattar in sig information. Det ska vara oerhört luftfyllt. Och jag har naiv övertro att man kan göra det mest omöjliga. Det är inte jag som står upp och ner. Det är inte det jag tänker göra nu heller. Men jag har på något sätt hela mitt liv varit besatt av en förändringsprocess. Så jag tror det var 18 år, så bestämde mig för att när jag är 50 ska jag bo på Hawaii och ha en glassfabrik. Och det har på något sätt drivit mig genom hela livet. Men innan jag kom dit så var jag på IKEA väldigt många år. Jag jobbade som kreativ ledare på IKEA, och det här var ett av de stora projekten man startade, IKEA 365+. Det är idén att produktionseffektivisera tallrikar, bestick och glas. Och jag anställde en engelsk designer, som på den tiden var det värsta man kunde tänka sig att göra. För då fick en engelsk designer veta vad Sverige står för. Men jag var på något sätt, jag var övertygad, jag visste också, fick också bevis på att en engelsk designer som tolkade det svenska sättet att äta och laga mat på blir på ett sätt så svenskt som ingen svensk någonsin hade kunnat gjort. Så det var väldigt intressant. Vi fick otrolig uppmärksamhet för det här projektet. Sen hamnade jag på Tupperware. Och det är också väldigt intressant. Det är sånt här, jag fick frågan om att vara vice president för global design, och det är sånt här projekt man kan liksom inte säga nej till. För det här företaget har större world global recognition än Coca-Cola har. Så jag var tvungen att säga ja, även om jag inte för något sätt ens har ägt Tupperware innan. Men den här kulturen av 1,5 miljoner damer som på den här tiden kom till ditt hem, löp sin duk och så pratade om att så här skulle jag göra och så här bra i den här burken. Jag kände någonstans, det här är ju himla bra, men som svensk då så vill man ju liksom ta och byta sönder och känna hur allting funkar. Så vad jag introducerade till Tupperware var ett helt nytt sätt att tänka på. Ett helt nytt partyformat. Och också introducerade män, för det är faktiskt så att vi också lagar mat. Så det här var ett väldigt stort steg framåt för det här företaget. Introducerade ett helt nytt sätt att se på plast. Och det här med att plast överlägga två färger som helst så blir den tredje.
Och det där att lite vågor gör att om du har tre identiska som står sida vid sida och bara vrider en lite grann så ser en helt ny ut. Så det är non-serial production. Det var idén med det här. Men så drunknade jag i designpriser, vilket var fantastiskt. Jag gjorde en kastrullserie som jag heller hade gjort. Andra i Kina gjorde det. Jag var inspirerad av det här som här curlingstenar. Det är därför handtaget är som här. Och så är det lite sådana här väldigt fina ergonomiska som här köksredskap. Det är intressant för det företaget att ha tagit på en helt annan tur. För att de har i alla sitt liv varit blått i Tupperware. Och blått är faktiskt den enda färg som man inte vill ha mat på. Som är också ganska intressant att ett plastföretag gör så här. Blått är, ska jag säga, unappetizing färg. Man lägger inte mat på en röd tallrik så vill du inte äta den. Det är något sådant som händer i hjärnan att det ser lite läskigt ut. Så jag tog hela deras sortiment som då varit blått i alla år. Liksom bara in helt nya färger. Började med att ändra färgen och hållpack jämfört med translucent. Det gav en helt annan look. Så det var väldigt intressant. Sen så jobbar jag för Ziploc. Den hela plastpåsen. Som finns över hela världen då. Supertråkigt. Absolut inte intressant på något enda sätt. Men deras problem var att när man stänger Ziplocen så är de var så där, för det här är bara män som gör såna här saker. Och det är också intressant att det är bara män som jobbar med matprodukter eller matrelaterade produkter. Och de menar på att BMW stänger sin bilder och det är tyst. Min grej var att jag vet inte att den är stängd om den inte säger något. Så vi introducerade att du drar på den så klickar den till lite grann. Då förstår jag att den är stängd. Så de gjorde det här smart zip. Så det var väldigt bra för dem. Så det här blev en supersuccé. Hjälpte dem att introducera och visa på förpackningen vad som är på insidan och så vidare och så vidare. Men för ett amerikanskt, ska jag säga, consumable-företag att göra så här var ett jättekliv framåt. Så hela tiden hamnat i de här multinationella, globala projekten och företagen som liksom pumpar ut mängder med produkter. Tills jag hamnade i Saudiarabien och hjälpte till på ett universitet att gå in och prata om hur man som tredimensionellt vetenskapsuniversitet måste visa på utsidan när man är på insidan. Så här introducerade vi det här med nya material, olika dimensioner som på något sätt kliver in och ut ur varandra. Och har varit en plats i öknen så fanns ingenting till att plötsligt ha en skola och ett väldigt stort steg för dem också. Och sen så hände det. Jag blir 50. Okej, vad gör jag nu? Jag var halvvägs, jag var i New York, så var jag nästan på Hawaii. Men jag kände att jag måste ju vara liksom trogen mig själv, så jag sa nej till alla de stora projekten. Jag stoppade allt jag gjorde. Hade en fantastisk lägenhet i Battery Park som jag fick släppa. Sålde min bil, allt det där. Liksom bara för att göra mina egna projekt, för det var ju liksom det som jag provat mig själv. Och det var det också som var tvungen att fylla upp för mig själv. Så jag startade ett företag som heter New York City Particles. Och här startade en helt ny tid för mig, för jag är helt obsessed med att starta företag. Så fort jag ser en ny idé så startar jag ett nytt företag. I USA är det väldigt enkelt, för att du egentligen registrerar bara vem du är och din produkt, och sen är du klar och ready to go. Men New York Particles byggde på att en dag så gick jag på gatan och snubblade på en sån här balk. Sån här fantastiskt vacker balk. Jag tänkte, hur kan jag få ta på den? Var kommer de ifrån? Så berättade de att de kommer faktiskt ifrån gamla ridningshus. Och det är så här de ser ut i byggnaderna runt omkring på Lower Manhattan. För man bestämde sig för att ha det här rutnätet 1811 så bestämde man sig också för att ha ett format på planken som man byggde upp husen i. Också för att vara effektiv och rationell och få upp staden väldigt fort. Så i princip här när New York var som rörigast bestämde man sig för att vara logistisk. Sen ser det går det bara upp för. Så de träden som stod här, när man bestämde sig för plankstorleken, kapades och torkades. Så när man byggde huset så använde man planken från träd som stått exakt där huset står på. Så det var ju ganska intressant. Så jag var helt besatt av det här. Det här måste jag liksom göra någonting av. Och fick reda på de här plankerna. Och på den här tiden så trodde man också att ju mer spik man sätter i, desto hårdare ska man sitta ihop. Det är inte helt rätt. Så när vi tar med planken idag så får vi liksom lägga ut dem så går vi med en metalldetektor. Vi har en jätteklok liten mexikan som går omkring så där piper hela dagen. Och hittar de här spikarna för att de är ganska stora i planket.
Men nu började jag göra fotoramar. För det var det som var min idé. Att ta bild på New York och så köper en bild av Manhattan. Och över tid så har jag lyckats få in ganska mycket fina bilder. Det här är en tunnelbanestation på Bleecker Street. Som bara en vecka innan jag kom dit tog bort de här fantastiska kakelplattorna. Och nu ser det så här istället. Här var någon idiot som tog bort graffitin. Eller den här tycker jag som är en så här fantastisk liksom. Martin Scorsese, jättefarlig bakgrund. Så det blir en supercool skoaffär. Vilket också är coolt, men det tappar liksom New York. Så den rödde på något vis. Så jag började med jag istället. Och tyckte någonstans samma idé att ha stora bulkiga möbler är ganska häftigt. Och jag ville röra plankan så lite som möjligt. Så därför gjorde jag en hel kollektion av de här produkterna. Som är väldigt robusta. Har inga spik, det är bara träpluggar och lim. Så det är samma hantverk som kommer tillbaka igen. Som jag tycker det är väldigt viktigt att vara inspirerad av. Väger ton, så när du väl ställer den ner så står den där for life. Men det här var väldigt bra för att vi fick mängder med uppmärksamhet. Major Bloomberg kom till oss och bad oss att ta gamla parkbänkar och göra nya möbler av. Så att vi fick hela tiden de här frågorna. Hur kan man liksom använda New York på ett nytt sätt? Så idén här var att, som jag tycker också från Ikea var att det skulle ha råd. Vad som hänt nu är att byggmästarna vet att de här plankorna är väldigt dyra eller värdefulla. Så den pallen som man kunde sälja för $250 kostar typ 1500 idag. Så jag har tappat liksom idén om att det ska vara tillräckligt accessible för människor. Men jag har sålt nästan 700 av de här pallarna, vilket är ganska intressant. Och så gör jag hundsaker. Jag kommer tillbaka till det här hela tiden. Så halva året är jag i New York och halva året så är jag i Sydamerika. Så då är jag i Guyana. En liten kläm som ligger mellan Venezuela och Brasilien. Där bor jag i regnskogen. Går ju med de här lianerna som är ganska intressanta. Så den börjar som en fantastisk liten blomma. Som en porslinsväxt nästan. Så växer den uppåt 30 meter upp. Och sen så hänger den lite grann runt omkring trädtopparna i ett par månader. Och ger honung till alla bin. Och sen bestämmer den sig för att bli riktigt elak. Och då vänder den sig om och går ner och kväver träd på vattnet. Och det där indianerna i alla år har gått och kapat dem. För de har bränt upp dem. För de har ju sett det som ett ogräs. Men jag tycker istället att man kan göra någonting intressant av det. Så vi har de här männen som då klättrar 30 meter upp i luften och kapar de här lianerna. Så ramlar de ner, ganska råa, så kokar vi dem. Så det är ungefär som spaghetti, lite rep. Och sen börjar man bygga möbler. Så det är en väldigt, väldigt så hantverksprocess från allra första starten. Så här är min lilla fabrik. Och de här tre sakerna är det enda redskap de har. Så de böjer den här varma lianen för att hitta liksom sin form. Så det är gediget hantverk från allra första början. Så spikar man ihop dem så torkar de så utan stenhårda när de väl har liksom fixerat sig. Såklart som svensk måste jag starta bara saker. Det är viktigt. Så det kom en ryss som skulle öppna en salladsbar i Moskva som köpte 700 av de här stolarna. Och det var lite roligt. Så, kan vi få dem en 3 månader? Liksom? Ja, kanske 4 år plus ungefär i den tiden kommer det att ta. Och jag tycker det är ganska härligt. Särskilt det har kommit ur en industri som tar 4-5 år innan från din idé till att den möter kunden. Det här är ett väldigt hälsosamt steg. Jag vet inte vad som händer här. Varför blev det svart? Det var nog jag, förlåt. Så jag använder de här lianerna och gör väldigt tjocka, lite klumpiga saker. Och gör de här produkterna för en hel del nya nature resorts runt omkring i Karibien. Och de här gör vi för Royal Palace i Suriname just nu. En matsalstol. Jag kombinerar lianerna och väldigt traditionell möbelproduktion. Och såklart. Jag kommer tillbaka till de här hela tiden för de är en väldigt stor del av mitt liv.
Så det sista projektet jag har gjort nu är en möbelkollektion som vi säljer över hela världen. Vi började från ett annat håll. Vi frågade Delta Airlines för allting flygs ut från Guyana. Mycket kostar det att skicka en låda av den här storleken ungefär. Så fick vi ett pris och så började med liksom storleken och sen började jag designa. Så det var en liksom omvänd logistik. Men det är en kollektion med 6 designs som ser väldigt olika ut med väldigt mycket olika färger. Så det är det som är idén. Allt ifrån en väldigt samtida modern look till något som är lite mer finstilt och krulligt. Och hela tiden är de här lianerna väldigt ojämna och det jag tycker är så trevligt för att den tar upp färg på ett helt oregelbundet sätt. Så att varje produkt blir helt unik. Det är också det som är idén. Så äntligen så kan man hjälpa de här indianstammarna att få en inkomst, vilket jag är väldigt stolt för. Är de massiva eller rullar eller är de ihåliga? De är massiva. Hur lång tid tar det att växa? Från det träd upp? De växer bara på ett par veckor. Det är ogräs. Så det går väldigt snabbt. Så UN har ju blivit alldeles liksom obsessed för det här, därför att det är ett sätt att göra inkomst, ett sätt att rensa skogen och också ett sätt att skapa en helt ny kultur. Så jobbar jag med Julie. Och Julie är en rik dam från Upper East Side som var jättetrött på sitt glömiga liv på Bloomingdale. Så hon ville starta ett företag som heter Accidental Housewife. Så här har hjälpt henne att det är din identitet, det här är din look, du ska ha de här sakerna du ska tänka på. Så hon skriver böcker. Så det är Guide to Clean Enough Home. Så idén är egentligen att dricka martini så går det roligare att städa. Hennes filosofi. Hon är väldigt typisk i New York, så Upper East Side Lady. Så det här hjälpte ju att ge kollektionen jättekola diskhandskar. En stor diamant att ta hand om. Så det här var ett företag jag startade. Och det här är det senaste vi har startat som heter Tattoo Booster. Så hittat fram till en formula som får tatueringar att komma fram från skinnet mycket starkare. Så det är en olja från Marocko som du blandar med en hemlig växt från Amazonas. Så lägger man den på skinnet och så blir den matt. För olja har ju förmåga att bli blankt. Men den är matt så liksom tatueringen på något sätt skjuts through. Så det är därför den heter Tattoo Booster. Så här ser den ut. Det blev jättesuccé på tatueringsmässa i Australien för ett år sedan. Det kommer lanseras nu i Brasilien. Så för mig är det fantastiskt kul att en av dem får liksom klänga regnskogen och nästa dag som likadana från Upper East Side och sen göra sådana här förpackningsprojekt. Men jag kommer tillbaka till de här hela tiden. Det är mina favoriter. Bingo och Kio och Tobi, mina små hundar. Sen är jag glassaddict. Jag är alldeles tokig glass. Så det är också sådana här saker jag känner någonstans att jobba med de här sakerna som tar så oerhört lång tid. Gör man glass så går det väldigt fort. Gör du glassen nu och du delar upp den inom 10 minuter så är den borta. Så det är liksom now or never. Så för mig är glassen väldigt nästan till romantisk och poetisk sätt att göra. Så jag utsätter alla mina vänner för glassexperiment. Så alla äter allt från blomkålsglass till spinatglass till you name it. Så slänger vi de här glassmaskinerna. Så det är vansinnigt roligt. Men så tyckte jag också att jag vill göra någonting mer långlasting av det här. Så jag startade ett företag som heter The Frozen Forest. Så det här gör jag med en hundglass. Och det här är ganska roligt för att det här smakerna vi har. Katt, ekorre och skog. Jag får väldigt mycket brev från arga kattägare, kan man säga. Nu vågar du ha katten och glassen. Om det är som man på etiketten så är det glass, kattens smak. Så det man ser på fisk. Så det är det handlar om. Vår webbsite blev förra hösten utnämnd av ett sånt här blogging community i Tokyo för modens coolaste sajt. Och det var ju fantastiskt. Men så haglar in beställningar från Japan på den här glassen. Det var ju kul, men jag kan inte, för min idé med det här är att jag gör den av helt rena råvaror. Det är organisk yoghurt, organisk honung, ägg och så vidare. Så att den håller sig bara 48 timmar från det jag gör den. Även om den är i frysen. Och sen så vill jag också leverera den själv, för jag gillar att klia mina kunder. Jag tycker det är viktigt att liksom ta på dem och se vad de säger och hur de reagerar. Så
För ett par veckor sedan är den här nyaste smaken som heter New York Garbage. Du har fått en hel del uppmärksamhet. Men det är saker i den här glassen som jag skulle kunna äta själv, för det är helt human grade, också just det med idén. Och nu har vi precis börjat göra tårtor. Det var ett sista projekt. Så nu vill jag prata lite om Iona, innovation. För som Benny sa så innovation är ett stort ord, för det betyder väldigt mycket olika saker för olika personer och olika situationer. Och innovation som jag ser det är på något sätt att varenda jäkla detalj är någon som har petat på. Allting är liksom gnuggat på och fixat och tagit på fram och tillbaks. Man kommer upp med såna idéer som är på något sätt nästan huvudlöst korkade ibland. Så den här väldigt träffsäkra hammaren. Men jag tror det är väldigt mycket så här. I en tid av ovisshet och ekonomisk turbulens drabbar man lätt av Apple Epidemic. Och Apple Epidemic handlar om att alla kunder som kommer till mig säger så här: wow, jag vill din nya Apple. Vi har nya iPhone, vi har nya laptops. Jag säger nej, det går inte, för att Apple från början var ett sånt gediget företag med en sån stark idé. Det kan inte på något sätt overnight bli en ny Apple, det går liksom inte. Men vad jag tycker Apple Epidemic handlar om, det är just att det finns marknadsförare globalt idag som stressar alla. Stressar företag, stressar designers, stressar sin säljkår. Du måste vara innovativ, komma på nya saker, de stressar och stressar och stressar. Och liksom uppkommer de här idioterna som på något sätt vill att du ska göra saker som är helt hopplöst omöjliga att jobba och använda. Och vi ser dem hela tiden. Den här kom ut för några år sedan. Den har 85 funktioner. Det kommer gå vilse innan vi ens använt 5. Det är helt otroligt. Så innovation kan på något sätt också bli väldigt fel. Och jag är stark motståndare till det. Delvis kan jag tro det som svensk, men delvis också av det här att jag tycker saker ska fungera. Det är på något sätt grundläggande för att jag ska byta mina pengar mot en sak, att det måste fungera. Så lyckligtvis är kunderna emot här också. För man pratar väldigt mycket om det här med greening och sustainability och sådana snart allihop. Men det nya sustainability handlar om transparens. Alla företag idag måste vara totalt genomfyllda. Och det här är väldigt intressant. För det här tycker jag handlar om att kunder idag säger att nej, jag vill inte köpa de här stora multiglobala sakerna. Jag vill ha någonting som är lokalt och spännande och någonting jag känner igen. Har en ton av någonting som man kommer ifrån och har uppväxt från. Någon liten detalj i det här som är väldigt, väldigt viktig. Så det här med mikroentreprenörer är på något sätt theme of the day. Vart man än vänder så ser man alla pratar om mikroentreprenörer. Hur man bryter ner de här stora företagen och lägger ut beställningarna på små underleverantörer som på ett eller annat sätt är specialister på det de gör. Och jag tycker så fantastiskt med det här är just att det öppnar upp för någon som har gjort samma sak i många, många år, så plötsligt ska byta skal och bli en helt annan person och visa vad man är från insidan och komma upp med helt nya idéer och helt nya sätt att äta hela marknaden på. Så för mig handlar det mycket om att det är mer än 4 elefanter. Det är den filosofin. Även om de är väldigt små så är de faktiskt många fler och mycket, mycket bättre. Så vi ser väldigt starka kundförändringar idag. Att man vill på något sätt gå till företag som visar omtanke, som visar att det är viktigt att min produkt är gjord på rätt sätt, att mina anställda har det bra, att mina råvaror kommer från rätt plats och så vidare och så vidare. Så det här med att kunna spåra var saker kommer ifrån kommer bli viktigare nu och framåt än det någonsin har varit. Och sen ser jag att det här med maten blir oerhört viktigt, för att maten börjar bli mer och mer globalt central idag för våra liv. Den binärs av den, vi dör också av den. Antingen äter vi för mycket eller så äter vi fel, så att vi är väldigt mycket sjukdomar kring mat. Men hela idén att mat är på något sätt vårt nya fokus är väldigt, väldigt starkt. Och också det här genererar att man får tänka på ett helt nytt sätt hur man presenterar sin mat. Det finns ju en helt ny kultur med mammor som gör sådana här foodbox till sina barn. Som lägger timtal på att lägga små mönster, man lägger ostskivan som en elefant och så vidare och så vidare. Just det där för att när barnet öppnar sin lunchbox så finns det en del av mammas omtanke i burken, i lådan. Så det här är viktigare än man kan tro. Man kan tycka att det ser löjligt ut som korslagda sparris av en jordgubbe. Men det har en väldigt viktig ton. Så vi alla kommer att möta det mer.
Och sen är det också viktigt att saker har sympati. Att man på något sätt kan förändra sina produkter som jag själv vill. Det är inte bara en statisk stol, utan att den har på något sätt ett mervärde. Så innovation handlar faktiskt mer om evolution och inte revolution. Det här är oerhört viktigt att tänka på. Det går inte från sak till vitt, eller det är en ny raket, utan det går sakta, sakta, sakta framåt. Steg på steg på steg på steg. Så vi måste massa kolla på. Ta massa tid, för det finns mängder med människor som gnuggar ihjäl sig. Liksom, här. Wow, vad är nästa stora grej? Vad är nästa stora sak? Hur ska jag bli miljonär? Det går inte. Innovation är något helt annat än det. Innovation är väldigt mycket så här. Som man slår stortån i en tröskel. Och det är himla ont. Det tröskeln har alltid varit där. Och det är inte först, det är först när jag slår på mig på det. När jag hoppar dem på ett ben och svär. Då har jag insett att den är ju faktiskt här. Jag måste göra någonting åt det. Så innovation handlar väldigt mycket om att titta på saker och närma dig. Du behöver inte ta stora steg framåt. Så det handlar mer om att man är uppfinningsrik. Och tänker om några extra steg när man går vidare. Man blir briljant i sin uppfinningsrike då. Så det är tre beståndsdelar som krävs för en god innovatör. Du måste vara klurig. Du måste fundera väldigt mycket. Liksom, där. Vad är det för grejer jag har som kan bli lite bättre? Så klur är en väldigt viktig del i det här. Empati är den andra. Hur kan jag på något sätt få mina människor, mina vänner att förstå vad jag vill göra? Hur kan jag lägga min egen empati i de här produkterna? Det är oerhört viktigt i innovation i fortsättningen. Och sista ska man vara lite klantig. Det är väldigt viktigt att göra fel. Det är väldigt viktigt att göra lite misstag. Och att man vågar att vara trivial. För det här tror jag nästan det viktigaste av alltihop. Det finns inget jävligare än någon som försöker vara pretentiös och allvarlig. Men de man gillar och tycker om är de faktiskt som vågar vara lite larviga och lite sådär on the side på något sätt. Så några exempel som jag tycker på det här är Melissa's Bakery. Det är en tjej som hyr en liten, det är verkligen hole in the wall på Spring Street i New York. Och gör sådana här cupcakes. Så hennes cupcakes är ungefär 3 centimeter stora. En liten munsbit, superkoncentrerad. Det här var 2 dagar efter hon öppnade affären. Så hon hade inte ens fått upp sin meny. Och omedelbart via Twitter och Facebook så pang så var det kö. Och hela kvarteret dagen efter. Och det här är Melissa. Och det här är några av hennes små skapelser. Hon blir oerhört framgångsrik. Och är fortfarande kvar i det här att hon använder sin mormors gamla recept. Och lägger väldigt mycket omsorg i de här små cupcakesen. Och så här kändes butiken ut, så globally, så de har hittat sitt format. Fortfarande litet, fortfarande väldigt så accessible, men ett väldigt, väldigt trevligt sätt att köpa de här som bakelserna på. Ett annat bra exempel är de här på herrarna i Detroit, som har gjort bildelar till bilindustrin, som såklart blev outsourced till Kina. Så de funderade jättemycket på vad de kan hitta på istället. Så de pratade med en man i bygden som gör läderarbeten. Och tillsammans gör de en jättekollektion med hundkoppel. Bådas expertis kommer igenom programprodukt. Oerhört framgångsrika. Eller den här mannen som är en gitarrmakare som var väldigt duktig, väldigt gedigen och oerhört seriös anseende. Gick inte särskilt bra heller, så han gjorde en skärbräda av en gitarr. Jag tycker att det är lite löjligt, men man skrattar hela vägen till banken. Största kunder tror jag är hippisar från 60-talet. Eller de här två killarna som också stod om vårdmors recept och det är pickles. Som nu har blivit nationwide. Har gjort pickles till bli någon sorts rockstar status. Liksom. Det är ganska cool. Så det på något sätt det händer överallt. I små, små skalor. Och det här tycker jag är ett annat bra exempel. Det här är Klädesholmen på västkusten. Som också då var en utdöende del av västkusten. Ett fiskerit försvann. Och då var den här killen som startade som heter Klädesholmens sill. Jag vet inte om ni känner till det här. Det här är ett briljant exempel på hur man använder tradition. Det man kommer ifrån men också inför någonting nytt. Och också får människor att gilla att äta sill på ett helt annat sätt. Och gör det väldigt samtidigt av ett snyggt grafiskt program. Har årets sill år efter år på något sätt. Och nämner ut de här som är bäst för året. Det här tycker jag är ett annat bra exempel, den här stressstationen som man kan se på tunnelbanor och busstationer runt om i Michigan.
Det är när det smäller på sina bubbelplast. Då väljer man 3, 5 eller 10 minuter stressrelease. Eller det här tycker jag som ett annat exempel med sån här whiteboard paint. Och det gör plötsligt att dina arbetskonferenser kan bli helt annorlunda. Så plötsligt gör du graffiti. Plötsligt så är du i rummet ändå bara liksom på en whiteboard. Och sen en tvättbar alldeles direkt efter. Men min största favoritinnovation är faktiskt det här, hydroponics. Att man kan odla grönsaker på vatten. Och det här är väldigt intressant, för det finns många delar i världen som inte har gjort, eller har de gjort som är väldigt fattig, eller totalt liksom toxikerade. Så det här tänket är väldigt, väldigt intressant och väldigt abstrakt och väldigt innovativt på alla sätt och vis. Det handlar egentligen om att du kopplar upp en massa plaströr, så har dina planter, så står de i vatten och så växer de upp. Så blir väldigt, väldigt friska, fräscha grönsaker på det. Och kommer en mängd olika format, små till stora. Så vertical gardens är också någonting som man pratar mer och mer om. Så uppfinningsrikedomen på något sätt kommer tillbaka hela tiden. Det är oerhört viktigt. Och även om de här orden alltid står i vägen för oss, att det måste vara vanligt, det måste vara måttligt, det måste vara greppbart, det måste förstå det, så handlar det ändå om att vara precis tvärtom. Att det är uppslått. Det måste vara ovanligt, det måste vara omåttligt och ogreppbart. För då först du hittar fram till den här substansen och är liksom spännande och lite unikt. Och sen lägga väldigt mycket tid på att vara poetisk. Jag tror innovation är först att vi måste ha den dimensionen av konst, av artisteri, av någonting som vi inte riktigt förstår. Det är då först på något sätt den tilltalar oss. Så mitt bästa recept är egentligen till alla företag att ge sig själv 1000 dagar. Som då är 2,9 år eller 33,5 månader. Och på 1000 dagar kan man faktiskt göra väldigt, väldigt mycket bra saker. Och att man anlitar en väldigt duktig designer. För det är på något sätt det som kommer att föra det här vidare. Som kan hjälpa till att kunna skissa upp olika saker. Och jag tycker för Dalslands skull, och Dalslands del, så är det egentligen... Nästgård så har vi Stenby skolan som jag tycker är ett förträffligt exempel på det här. Att det finns faktiskt väldigt mycket designers i Dalsland redan som gör otroligt bra saker. Kluriga, smarta, väldigt produktionseffektiva och så vidare. Så det här är ett projekt som ni säkert känner till. Man gjorde ett getprojekt med två utav getmejerierna här i Dalsland och fått otroligt mycket uppmärksamhet. Så jag tycker det är ett bra, igen ett väldigt bra exempel på hur man når ut. Och det här tycker jag är ett annat. Det här är urskog som på något sätt talar för Dalsland på ett väldigt naturligt och rått sätt. Så det handlar på något sätt till sist om det här med att nätverka. Att ta de här små komponenterna och tillsammans är vi starka. Jag vet att det låter klyschigt, men det är faktiskt det handlar om idag. Att det är först när alla komponenter är på plats som man skiljer i på något sätt funkar. Och det är då så blir väldigt attraktivt. Nu ska jag prata om Dalsland. Och den alldeles personliga del av Dalsland. Det här har vi alltid sett i 100 år. Det dåvarande vackert, med tallen som alltid står så snyggt japanskt på något sätt placerad på den här sjön som man på något sätt vill simma i. Men Dalsland tycker jag är så mycket mer än så. Här är mitt första designprojekt på Kinasvägen 14 i Bengtsfors. Och vad som är intressant med det här är att jag följde med min morfar i alla år. Han var snickare och byggde fantastiska hus runt omkring i Bengtsfors. Så otroligt gediget, tallrikt. Kunde lägga månader på att liksom knissa till rätt eller skruv på sina de här farstudörrarna som han gjorde. Och människor var alldeles tokig i hans produkter. Så jag byggde det här huset till sig själv. Så min Dalslandsupplevelse är tydligen väldigt kluven. Jag levde det här, men på något sätt sett det här andra. Men att du kommer tillbaka till det här hela tiden, att Dalsland som natur är på något sätt oerhört stark. Det var ett stort Dalsland för. Det är någonting jag tror man måste prata vidare om i fortsättningen. Så det här tror jag väldigt många ser. Det här är vykort från 100 år. Först är från 1906 och det andra är från ganska nyligen. Och jag tycker någonstans att det måste finnas mer symboler av Dalsland än det här. Men man ser inte skogen för alla träd, och det är lite tråkigt. Och även om man kan säga att Dalsland är Sverige.
Det räcker med det att liksom stopp. Jag har hört förut, du vill inte se Sverige i nya tid. Det finns mera saker än så. Så då som är igen tycker jag det här bedårande vacker natur står för något storslaget och väldigt så nästan till pompöst och väldigt rikt. Så vad jag vill göra egentligen är att växla från det här passivt bara betraktande till att vara inspirerad i kunskapsutveckling och interaktion. Jag vet att det är ett ord som man snubblar på, men det handlar dessutom på ett barn att man vill vara i naturen. Och man vill använda den och göra så mycket som möjligt av den. Så om någon gav mig lite pengar, vilket vore kul, så är det här lite en sak jag skulle gjort. Startat någon sorts kampanj att använda naturen på ett funktionellt, väldigt konkret sätt. Och det här är ett exempel som man stött på i Holland, så det är vansinnigt roligt. Det här är en liten, ett badkar faktiskt, som åker omkring i kanalerna. Och så har de en liten ugn här framme. Så här kan man grilla saker. Man kan laga mat, och du kan sitta som en båt så här och åka runt och liksom kolla på det och tuffa på. Eller så kan du sitta i ett badkar, i ett vatten och åka framåt. Som vi säger, förmodligen en fullkomligt sensationell upplevelse. Som de som har alla de här fantastiska kanalerna så är det inte så långt ifrån att vi kan ha en sån här också, eller hur? Jag skulle ha tagit reda på alla lösa skräpmaterial runt omkring i Dalsland och satt ihop ett nytt material, en ny komposit. Blanda plast eller bark eller flis eller sten eller vad det kan vara. Just för att komma upp någonting som kan säga 100% Dalsland. Det här är någonting som bara kommer härifrån. Och dessutom kan vara ett byggmaterial du kan jobba med och göra någonting av. På något sätt oerhört. Oerhört fantastiskt. Men det jag tror är viktigast som jag ser det för Dalsland är att prata om naturgastronomi. Och då är det maten igen. För mig är Dalsland ett matlandskap. Alla jag känner idag som lagar mat. Det är ena, bättre eller sämre vis. Men alla gör det. Det finns ett oerhört gediget intresse för att laga mat och hur saker smakar. Här som man inte riktigt ser någon annanstans. Så jag tror det är viktigt att börja tala till din kund som på ena sidan kan springa runt i skogen och titta på fåglar och tält och kampa. Men samtidigt också är oerhört bekväm i köket. Så jag tycker att man ska börja leta efter de här nästan till provokativa sätten att presentera mat på, men också sälja råvarorna. Så här är några idéer som jag ser som jag skulle ha gjort. En getmjölksmoothie. Och sen skulle jag gå till Knöstvikens lantgård och sagt, ni är kungen av det här projektet. Och så vilken lantgårdsmän hade gett det, skulle jag jobbat med dem och hjälpt dem att göra de här produkterna. Men att sälja den som en smoothie är en väldigt nostalgisk förpackning tycker jag. Ganska viktigt. Jag skulle titta på den här, klemgås. Oerhört unik, ingen nytta för Dalslands gräns kände till det. Så varje gång man talar om så liksom, och då gås, och då klem. Men den här skulle jag ha gjort om, och egentligen gjort sig i Dalslands variant och pizza. Våra passando, som är rätt här, bara. Eller varje fall salt med lite olika smaker. Så på något sätt igen pusha på det där Dalsland är unika, att vi har produkter här som ingen annan har. Och det här kan inte bli med Dalslandsen så. Så då skulle jag ha sålt det här också. Jag skulle ha ett märkligt naturligt mineralvatten. Och jag kallade det för Kisselskog för ett fantastiskt vackert namn. Och så skulle jag ha köpt en sån här hydroponik för att odla jordgubbar. Och sen sagt, var det stolt för att sagt att det faktiskt är bäckbär. Att det kommer, växer från bäcken i Dalsland. Det kommer att vara oerhört viktigt. Jag hade plockat sådana här i sprit och gjort en parfym till att den förhållade blev lång. Även om de inte luktar någonting så är de väldigt vackra att titta på. Och då skulle jag gjort aromaterapeutisk grillved med whisky-smak. Så det är väldigt snabbt får liksom en helt annan matsmaksensation när jag grillar. Och sen skulle jag gjort massa ost. Massa ost, men för det tokiga ost. Och jag skulle gå till utsatta kommuner som det här. Och sen andra till jobbet i någonting. Och hade jag haft lite mycket pengar så skulle jag köpa karamellfabriken. För jag tog i karameller så det kanske blir nästa projekt. Och döpte om det till Dalsländs godisdrömmar från Strömgatans gotteri. Och gjort ett projekt som kallas för Candy Couture. Och bara gjort godis i alla former. Allt för export.
passar perfekt på alla tänkstöverkikor. Och sen ska jag gå till skogen och leta efter nötter. Och sålt dem som dalsländska nötter. Och faktiskt acceptera det att det är lite knappa folk som faktiskt bor här. Det är väldigt bra. Det är väldigt trevligt. Och slutligen såklart så skulle jag ha gjort dalsländska älgchips. Naturligtvis för kunden. För hunden. Det var allt för mig. Alltså jag tror att vi allihopa bara känner det här är inte klokt vad vi har fått vara med om. Och jag måste bara säga att vi har inte haft så mycket konversation kring det här. Men jag inser, jag tror alla inser vilket jättearbete du har lagt ner på den här presentationen. Jag tycker det är också det. Det är en applåd. Det här gör 8-15 timmar om dagen. Och det är också därför jag inser när vi bara pratade om det här tidigare i våras att Dalsland för mig står för så väldigt mycket mer. Jag blir lite upprörd ibland när jag ser att saker går så sakta att det är väldigt still. För det finns så mycket kraft, det finns så mycket energi och så mycket tokigheter i det här landskapet. Så jag är jätteglad för att höra om. Men vi är så förtjusta i dig och det känns som att det där du pratade om förra året att vi ska försöka identifiera några personer som också har en relation till det här landskapet och som vill komma hit och spegla landskapet och se vad kan man göra här. Ja. Det var 100% av det vi fick av dig. Så jättestort. Och vi möter dig under eftermiddagen här vid workshops i panel. Och ja, nej. Det här var en underbar resa. Jag är helt knäckt känner jag. Det är ni också.